Det var i onsdags sändning som de båda rutinerade och omtyckta programledarna Soraya Lavassani och Anders Pihlblad hade hand om Nyhetsmorgons sändning tillsammans. Duon såg mycket fram emot att få lotsa tittarna genom denna förmiddag, med bland annat rapportering från det amerikanska Primer Valens så kallade Super Tuesday, tips på hur man kan förbättra sin mentala hälsa, och vårens hetaste jeansmode. Men allting skulle snart komma att ta en högst oväntad, och historisk, vändning. För mitt under sändningen, när Anders och Soraya gästades av stylisten och modejournalisten Frida Zetterström, tvingades Soraya avbryta. Zetterström tipsade programledarna och tv-tittarna om de senaste trenderna inom jeansmodet. Då kunde tittarna plötsligt se hur Lavassani sträckte ut sin vänsterarm, gav ifrån sig ett hostande ljud, och sedan lämnade rutan. Kvar stod gästen Zetterström och programledare Pihlblad kvar ensamma. I alla fall ett tag. För sedan dök plötsligt en ersättare till Lavassani upp, i form av Martin Järborg. Därmed ledde två män Nyhetsmorgon tillsammans, en ovanlig syn för tittarna. Den stora nyheten här idag är ju att jag och Martin ledde Nyhetsmorgon ihop i flera minuter. Det är en historisk händelse, säger Anders Pihlblad i programmet. Lite senare återkom Soraya Lavassani till sändningen, och förklarade då för tittarna vad det var som egentligen hände, då hon lite dramatiskt och hastigt tvingades pausa sin medverkan i sändningen. Min röst är inte riktigt med mig, jag ber om ursäkt för hostningarna. Tack Martin, för att du hoppade in, säger Soraya i programmet. Tilltaget gjorde dock kollegan Maria Forsblom nervös. Hon stod i kulisserna, redo att byta av Lavassani. Men inte just där och då. Jag stod och pratade med några gäster, och blev så förvånad och rädd. Va, är Martin inne? Ska jag vara inne, säger hon och skrattar. Lite senare under förmiddagen ledde just Järborg och Forsblom sändningen tillsammans. Precis som det varit på senare tid då Nyhetsmorgons sändningstid utökats ända till klockan 12 har två programledarpar delat på uppdraget.